Tjenare, tjenare! Välkomna tillbaka! Unboxing, unboxing! Ja, jag har paket ifrån webbhallen, faktiskt två stycken här. Och ett jättestort och ett lite mindre. Men vad kan det här vara nu då? Ja, ni har ju redan sett i beskrivningen vad det är för någonting. Men i alla fall, fyndvaror. Ja, ordinarie pris 2290. Och nu demopris 1010. Per styck. Det är ju då två stycken exakt likadana. Jag vet inte varför det ena är jättestort paket och det andra är ett mindre paket. Men ja, de hade väl slut på små kartonger, jag vet inte. Och det blir ju då 55,89% i rabatt tack vare att det är DemoX. Här har vi då första kartongen. Ja, lite papper här. Inte så jättemycket. Och sen... ja, sen är den här kartongen så liten så det är svårt att få ur kartongen ur kartongen, så att säga. Så. River sönder den lite så jag får ur den här. Så. Jag kan inte missa att det är fyndvara. Klisterlapp med fyndvara där. Vi lägger den åt sidan här. Då vi öppnar kartong nummer två. Vad ska man då med två sådana här routrar till? Ja, det går ju att köra de här mot varann liksom, så att det blir ja, typ sånt här mesh-nätverk eller vad det kallas för, så att man får betydligt bättre signal och allting. Så då kan man ha typ en på övervåningen och en på nedervåningen, eller en ute i garage eller ja, vart man nu vill. Här var det mer papper. Massvis med papper. Och här ligger den här kartongen. Och det är... jättemycket papper. Och nu var det där två. Så. Och, ja, där har vi fyndvara. Fyndvara. Ja, vad står det på den här då? Asus RT AC86 U Gaming Router AC2900 Gigabit Ethernet. Fyndvara klass 2. Fynd. Och på den här står det... Asus RT AC86 U Gaming Router AC2900 Gigabit Ethernet fyndvara klass 2 fynd. Ja. Ska vi ta och kika hur det ser ut då? Det är ju originalkartong och allting. Den här verkar ju inte ha någon klisterlapp i änden här i alla fall. Jag tar och kika. Här ser det ut. Ja, vi har ett papper här. VIP Member Warranty Notice. Instruktionsbok. Quick Start Guide står det. Engelska, danska, Nederländerna, Frankrike, finska, tyska och något språk som jag inte vet vad det är. Italienska, norska, portugisiska, svenska. Ja, det var alla språk. Och här har vi routern i en påse. Ser ju bra ut. Ser helt okej ut tycker jag. Ja. Den har ju en väldans massa uttag på baksidan den här. Och vad har vi mer?
Vi har en nätverkskabel i en påse. Den är ju öppnad den här i alla fall. Ingen sån här, ja, sån här bandrunt eller vad det kallas för, nypa. Den här ser ju, ja, lite lustigt. Den är monterad i alla fall, den här grejen på den här. Så, ja, den här är ju bevisligen öppnad. Och sen har vi den här, om man har engelskt uttag. Och sen har vi tre stycken antenner. I påsen här. Ja. Ja, här ligger faktiskt den här till nätverkskabeln antagligen. Ja. Såg ju helt okej ut, tycker jag. Nu ska vi se. Kartong nummer två. Hur det ser ut. Där har vi en sån här fyndvara. Klisterlapp som är överklistrad, så vi får skära upp lite där så vi kan öppna kartongen. Den. Och vi har samma papper här. Vi har In Search of Incredible. Comptita di Garantiam Bro VIP. På ett annat språk. Den fattades i den andra. Här har vi VIP Member Warranty. Den var ju med i den andra. Och vi har Quick Start Guide. Och sen ligger det ganska fint. Vi har antennerna. Öppnad påse. Och vi har själva routern. Några småskräp på den. Annars så ser den ju helt oanvänd ut. Riktigt fin. Vi har strömkabeln, men det här är faktiskt en annan strömkabel, ser jag. Det här måste vara en ersättning. Det här är inte original. Antagligen så har den här gått sönder och därför har de skickat in den på typ garantin och sen har de väl fått en ny. Ja. Sen har de tagit någon annan då. För det här, den ser ju helt annorlunda ut. Så det här är inte original. Sen har vi nätverkskabeln. Utan nypa igen. Och den nypan, den ligger väl här. Ja. Ja, det spelar ju ingen roll om det är en annan sån här. Den ser väl helt okej ut den här då. Jag kan skriva i kommentaren vad det här mer är för strömadapter och om det skiljer någonting mot den andra som följde med till den andra routern. Väldigt bra pris i alla fall. Jag menar under halva priset. Man får alltså två stycken routrar för mindre pengar än vad en normalt sett kostar. Bara för att det är fyndvara. Och återigen, webbhallen. Ja, det här är ju bara gratisreklam för dem. De får väldigt mycket gratisreklam med mig eftersom jag är så nöjd.
Och jag får ju absolut ingenting med dem. För att jag gör något YouTube-klipp. Däremot så jag handlar ganska mycket med dem. Så då får man ju rabatter och så här. Men det är ju för att jag handlar med dem. Inte för att jag gör något YouTube-klipp. Och ja, handlar man mycket med dem, då får man ganska bra fördelar. Jag har ju 9,5% rabatt på DMX. Så de här hade faktiskt varit 9,5% dyrare om ja, någon annan hade handlat som inte hade handlat så mycket där. Så det gör ju att priset sjunker ännu mer. Och ja, handlar jag mycket, mycket mer, då ökar min DMX-rabatt ända upp till 10% nästa steg. Ja, så där håller det på. Jag vet inte hur många procent man kan få i rabatt när man handlar hos dem. Men ja, så funkar det i alla fall. Och jag är faktiskt väldigt, väldigt nöjd med webbhallen. Snabb leverans. Och sen får man ännu snabbare leverans om man handlar mycket hos dem. Ja, men det var väl allt för den här gången i alla fall. Jag lägger en länk här nedanför till routrar som är DMX hos webbhallen. Tyvärr så finns ingen för så här jättebra pris kvar. Men det finns några som är i alla fall lite rabatt på, som är DMX. Så är ni sugen på en ny router så ja, passa på. Det är ganska bra pris på dem i alla fall. Men kul att ni tittar ännu en gång och ha nu en riktigt, riktigt bra kväll eller en riktigt, riktigt bra dag. Och varmt välkomna åter. Hej då!